Jag heter Johan Falk, jag är matematikfysiklärare på Rudbeck i Sollentuna och det här är en förhandsvisning av en presentation på BNetten i januari 2015 som handlar om klossmetoden. Det är ett sätt att förstå och använda kunskapskrav och centralt innehåll för gymnasiematten. Och det här är någon form av genrep eller test jag kör på den här presentationen, så allt är inte helt putsat. Det får du leva med. Hoppas det går bra ändå. Det kommer vara en ganska lång presentation, jag siktar på ungefär 40 minuter. Så vi får se vad du säger och hur bra det går med det. Lämna gärna kommentarer. Jag lyssnar förstås jättegärna. Vi kör igång där. Så. Jag heter som sagt Johan Falk. Jag undervisar i matte och behörig fysik också. Rudbeck, Sollentuna, ett gymnasium där. Förutom att undervisa på skolan så jobbar jag en del med att skriva en rapport om datorbaserade nationella prov. Och jag är också med och pillar lite med två stycken nya moduler för mattelyftet. Och det är ju jättespännande. Vill man få tag på mig så finns mailadress och twitteradress och bloggadress där. Man vill liksom läsa tankar som jag skriver. Om man tycker att det är intressant. Jag skulle vilja ge ett stort tack till Bodil Holmström på Rudbecksskolan i Örebro. Dels för att hon är med och gör så ett trevligt bidrag till klossmetoden. Det är hon och jag som liksom startar den här. Och sen också för att hon har gett bra feedback till den här presentationen. Så att den blir förhoppningsvis betydligt bättre nu än vad det var för ungefär 24 timmar sedan. Jag vill också tacka alla andra som varit med och utveckla klossmetoden. För det är många som har kommentarer, stora och små förbättringar. Och så där. Jättestort tack till alla oss egentligen. Så, klossmetoden. Allting som jag berättar om här kan du också läsa om på korta.nu/klossmetoden. Vill du diskutera klossmetoden så kan du gå in på korta.nu/klossgruppen. Där finns en Facebookgrupp. Där vi kan prata om saker som man klossmetoden gör. Klossmetoden är alltså ett sätt att konkretisera gymnasiets ämnesplan för matematik så att den blir lättare att använda i klassrummet och i vårt arbete som lärare. Så, jag tänkte inleda genom att berätta, liksom, så ge bakgrund i några problem som vi som mattelärare kan träffa på. Det här är liksom inte helt fiktiva saker, de tagna ur verkligheten, mer eller mindre exakt. Det är tre stycken problem. Det första handlar om Alice. Alice har läst matte 1c och om vi sammanfattar hennes läge, kunskapsläge, så ser det ut ungefär så här. Sannolikheter i geometri fungerar helt okej. Okay, och samtliga förmågor finns representerade när Alice jobbar med de här områdena. Algebra och funktioner däremot funkar jättedåligt för Alice. Tråkigt, men sant. Hon har skrivit nationellt prov, kursen är liksom slut när vi ska sätta ett betyg. Och hon skriver nationellt prov och skriver E där med lite marginal. Och frågan är liksom, vilket betyg bör Alice få? Det är första problemet. Andra problemet handlar om Bob. Som ska, han ska testa att släppa matteboken och göra ett eget upplägg. Han får ta över en klass, ny klass och ska undervisa matte 2c. Och han funderar över några saker. Han undrar om kvadratkomplettering ingår i matte 2c och han undrar om faktorisering med hjälp av konjugat- och kvadreringsreglerna ingår i matte 2c. Så jag är också nyfiken på om eleverna vet vad en riktningskoefficient är när de kommer från matte 1c och om de till och med kan räkna med riktningskoefficienter. Problem nummer 3, det handlar om Eva som har... Vi undervisar Eva i matte 2c men nu ska hon byta skola halvvägs igenom kursen och vi ska skriva ett omdöme som sammanfattar hennes kunskapsläge. Hur kan vi formulera det? Liksom, vilket ramverk kan vi använda för att beskriva hennes kunskaper? Det är den tredje frågan. Och du kan om du vill tänka på det här som någon form av inlämningsuppgift på lärarutbildningen eller så. Och för att få full poäng på de här så måste vi motivera våra svar. Så! Vi börjar med fråga nummer 1. Vi börjar svettas lite grann. Vi sitter på en tenta och ska skriva. Eller så. Vilket betyg ska vi ge Alice? Och det första vi gör förstås är att fundera. Vad säger styrdokumentet? Vad säger styrdokumentet? Där står hur vi ska arbeta som lärare. Så vi kollar in kunskapskraven för matte 1c. Och där står det så här till exempel. Eleven kan översiktligt beskriva innebörden i centrala begrepp. Det här är E-kraven förresten. Det gäller eftersom det är aktuellt för Alice. Så funderar vi över, okej, Alice kan beskriva centrala begrepp, en del centrala begrepp i alla fall. Är det alla begrepp som avses här eller är det bara några centrala begrepp? Sen börjar vi fundera också, vad betyder egentligen centrala
begrepp? Är det alla de begreppen som finns med i centrala innehållet? Eller vad menas egentligen här? Mm. Okej. Vi läser vidare. Så står det att i arbetet hanterar eleven några enkla procedurer. Så tänker vi, visst, det stämmer med Alice. Hon kan definitivt hantera några enkla procedurer. Är det okej om det saknas procedurer liksom, från hela funktionsområdet i kursen? Eller sådär. Sen börjar vi också fundera på varför står det att det är några enkla procedurer hon ska hantera för att få. Varför är det inte liksom, de viktiga procedurerna egentligen? Vi läser vidare. Tänker att snart får vi reda på om Alice ska få E eller F i kursen. Eleven kan formulera, analysera och lösa matematiska problem av enkel karaktär. Och det här kan ju Alice, men bara inom vissa områden i kursen. Och vi funderar liksom på hur ska vi hantera att hon klarar av det här inom sannolikheter och geometri, men inte inom algebra och funktioner och sånt där. Så när vi inte blir klara på vad styrdokumentet säger, våra kunskapskrav säger, då tar vi förstås kontakt med Skolverket. Och fråga hur ska vi tolka det här egentligen? Och då säger Skolverket så här. Om dina frågor inte har behandlats närmare i ämnesplan eller i kommentarsmaterialet har Skolverket lämnat detta till professionella i ämnet att tolka utifrån det sammanhang där begreppen framgår. Det är alltså Skolverkets svar på hur vi ska använda deras kunskapskrav och det de säger är i princip vi svarar inte. Så vi letar vidare. Vi tänker jag måste bli godkänd på tentan. Och så frågar vi kollegor, liksom, hur gör ni? Hur ska man göra egentligen? Och då får vi lite olika svar. Till exempel finns det de som säger så här. Det är förmågorna vi ska bedöma, inte det centrala innehållet. Därför ska Alice få E. Hon liksom lever upp till alla förmågorna i kunskapskraven, så då är det lugnt. Problemet med det är att man kan nästan helt och hållet utelämna mycket av det centrala innehållet. Inte bara i bedömningen utan faktiskt också i undervisningen. Inte utlämna det helt, men man kan liksom titta på film för halva det centrala innehållet under 3 lektioner och sen så jobbar man med geometri resten av kursen. Och jag tycker inte att det verkar rimligt. Ett annat svar man kan få är att kollegor säger att vi ska bedöma alla förmågor mot allt centralt innehåll. För varje punkt vi hittar det centrala innehållet så ska vi testa alla förmågorna. Därför ska Alice ha F. För att det finns tillfällen då ni inte lever upp till det här. Problemet med det är bland annat att det är helt ohanterligt. Och sen så finns det också punkter i det centrala innehållet som liksom inte passar mot alla förmågorna. Så att det här fungerar inte fullt ut. Vi går vidare och vi får ett tredje förslag. Som verkar lite rimligt, men vi upptäcker att det finns brister här också. Någon säger att nej, det är inte så att vi ska bedöma förmågan mot varje punkt i centrala innehållet. Däremot varje område, varje rubrik liksom i det centrala innehållet. Där ska vi kolla så att Alice lever upp till alla förmågorna i kunskapskraven. Ett problem med det är till exempel då rubriken problemlösning som finns i mattekurserna. Där kan vi inte applicera alla förmågor för det blir jättekonstigt. Och sen finns det också punkter som det här är en jättepunkt i centrala innehållet för matte 2. Algebraiska och grafiska metoder för att lösa exponential- och andra gradsekvationer samt linjära ekvationssystem. Här har vi halva kursen sammanfattad i en punkt egentligen. Och vi får konstatera att centrala innehållet inte är skrivet för att vi ska kunna applicera kunskapskraven på det här viset. Det funkar inte riktigt och vi sitter här utan ett rimligt svar på fråga 1 på vår tenta. Då tänker vi skit också. Men vi går vidare till fråga 2. Och tänker jag kanske kan få delpoäng och klara mig i alla fall här. Bob med sin kurs. Och han ska göra ett upplägg för den här kursen. Vad ska han ha med? Finns kvadratkomplettering med i matte 2c? Faktorisering med i matte 2c? Sådär. Så vi börjar förstås med att kolla styrdokumenten. Vad säger styrdokumenten om vad som ingår i matte 2c? Och ni vet vad som kommer hända här. Det är nämligen otydligt. Det finns 2 punkter som man skulle kunna rota i för att se om kvadratkomplettering ingår eller faktorisering med konjugat- och kvadreringsreglerna ingår. Men det liksom, ur de här får vi inte svar på de här frågorna. Så att vi kan liksom, vi får inte riktigt svar på om det här ingår i Bobs kurs eller om det är en annan kurs som de här momenten ingår.
Och vad kan han förvänta sig att eleverna kan när det gäller riktningskoefficienter då? Här är det som finns i matte 1c som skulle kunna beröra riktningskoefficienter. Och vi får inte riktigt svara här heller på om eleverna har träffat på begreppet riktningskoefficient och ännu mindre om de kan använda riktningskoefficienter i beräkningar. Så vi vet inte om det här är Bobs kurs eller om det här finns i tidigare kurser. Om de som dessutom kan räkna med de här grejerna, använda begreppet på riktigt eller riktigt med i beräkningar. Det beror på hur förra läraren har använt kunskapskraven, så det är dubbelt osäkert. Vad säger Skolverket då? Vad ingår eller inte i de här kurserna? Och om man mejlar Skolverket så är det ganska stor risk att man får det här svaret. Att om frågan inte har behandlats närmare i ämnesplan eller kommentarsmaterialet så har Skolverket lämnat detta till professionella i ämnet att tolka utifrån det sammanhang där begreppen framgår. Så de säger igen att vi svarar inte på det här. Och det här är alltså frågor på det centrala innehållet som Skolverket har lämnat till oss. Så, då frågar vi kollegorna. Vi tänker att vi måste kunna få ett svar på vad ingår egentligen i kurserna här. Och då kan vi få några olika svar. Och här är tre av dem. Första, kanske vanligaste, är att jag följer boken. Finns det med i boken så tar jag upp det. Finns det inte med i boken, tar jag inte upp det. Problemet är ju förstås att tolkningen av ämnesplanen lämnas åt läromedelsförlag som inte är någon auktoritet i sammanhanget. Dessutom så är det olika böcker. Och för Bobs del så är det ännu svårare, för han tänkte ju inte följa någon bok. Okej. En annan variant är att man följer de nationella proven. Tas det här upp i nationella prov så tar jag med det, annars tar jag inte med det. Ett problem med det är att vi har ganska få nationella prov att titta på. Det finns inte så många för nya gymnasiet ännu. Och sen är det också så att bara för att saker inte är med i nationella prov, det är inte säkert att de inte är med i kursen. Men det har faktiskt stöd i styrdokumenten där, för att nationella prov, ett uppdrag för nationella prov är att konkretisera centralt innehåll och kunskapskrav. Så det är inte helt dumt ändå, men det har vissa problematiska bieffekter det här. Det sista, eller ytterligare ett sätt som lärare gör för att hantera, är att man gör sin egen bedömning. Tycker jag att det här ska ingå eller inte? Och det här kan bli problematiskt om elever byter lärare, för då kan man få bedömningar som blir ganska, eller så här, som glappar ganska mycket. Så, vi sitter här med Bob och kan inte riktigt svara på vad som ingår i hans kurs och vad han kan räkna med att eleverna har träffat på sen tidigare, och ännu mindre vad de kan sen tidigare kurser. Lite problematiskt. Vi går till fråga 3. Vi tänker att lyckas vi riktigt bra med fråga 3 kan vi bli godkända på den här hemtentan i alla fall. Det är Eva, vi ska beskriva hennes kunskapsläge. Och hur ska vi göra det? Och här tänker vi har ändå ett solitt svar. Vi ska använda förmågorna som finns i kunskapskraven. Och sen så tar vi fram en matris och så ringer vi in de rutor som Eva uppfyller, som hon har visat att hon kan. Då är det bara ett problem med det här. Och det är att om jag som lärare tar emot Eva på en annan skola och ser de här sakerna inringade, så ger det mig i princip inget stöd överhuvudtaget i vad Eva har jobbat med tidigare, vilka delar av centrala innehållet hon behärskar, vad som är problematiskt, hur jag kan hjälpa henne. Sådär. Så att det här är mer eller mindre värdelöst för att stödja mig i mitt arbete. Och det är ännu mer värdelöst för elever. För de här formuleringarna som finns i kunskapskraven är svåra för lärare att förstå. Och för elever så är det grekiska. Så, jag tänker då konstatera att kunskapskraven fungerar inte för att beskriva Evas kunskapsläge i matte, tyvärr. Då är det som händer oftast att lärare tar fram en egen snickrad metod och beskriver så här, det här fungerar bra, det här fungerar dåligt med Evas mattekunskaper, det här har vi jobbat med. En fördel eller en nackdel med det är att det kan bli svårt för kollegor att förstå och använda det. Man bygger upp ett ramverk för att beskriva Evas kunskapsläge, så måste läraren som tar emot sätta sig in i det ramverket först. Och det är inte säkert att lärare kan göra det eller orkar göra det, hinner göra det. Man riskerar att hamna långt från styrdokumenten. Det kan vara problematiskt.
Men det kan också bli jättebra det här. Eftersom många lärare är rätt erfarna och vet vilken information som är värdefull. Vilken information man själv skulle uppskatta om man får elever nya till klassen. Den vanligaste metoden ser dock ut så här. Man säger att vi har gått igenom kapitel 1, 2 och 3. Och Eva har skrivit så här många poäng på kapitelproven. Godkänt gränsen var 11. Ganska effektivt sätt att ge en överblick av ungefär vilken prestationsnivå Eva ligger på. Däremot inte så användbart för att säga vad det är som funkar bra eller dåligt i hennes mattekunskaper. Bob har lite problem här för han tänker ju inte följa någon bok. Så han kan inte använda den här metoden. Och sen så har vi också risken med att lärare använder olika böcker. Och då fungerar inte den här kommunikationsmetoden. Och sen kan man också fråga sig vad de här provpoängen egentligen betyder. Det är inte så lätt att veta. Så, vi har inget riktigt bra svar på hur vi kan beskriva Evas kunskapsläge. Vi kan inte motivera vårt val på ett rimligt sätt. Man kan flika in i sammanhanget att vi mattelärare är de som är bäst på att hålla hårt i läromedel. Vi följer boken jättemycket. Och det är kanske inte så konstigt när det ser ut så här. Däremot kan man fråga sig vad som händer med vår professionalitet om vi inte ens har ett språk för att beskriva elevernas kunskaper i vårt ämne. Det är ganska sorgligt. Och det här är inte bara tre stycken tentafrågor. Det här är faktiskt verkligheten som vi sitter i. Och kan vi inte svara på de här tre frågorna på en tenta så må det vara hänt. Men det här är elever som vi undervisar och deras framtid som vi förbereder dem för. Det betyder att det egentliga problemet handlar inte om att vi inte kan svara på de här frågorna. Det handlar om att vi till exempel har kunskapskrav som inte ger oss meningsfulla sätt att prata om elevers kunskaper. De flesta elever ska jag säga. I vissa fall så fungerar det faktiskt bra. Vi har centralt innehåll som är otydligt. Och det gör att viktiga moment kan försvinna i glapp mellan kurser. Eller, vilket då kan bli konsekvensen av det, att otydligheter i kunskapskrav och centralt innehåll gör att det kan dyka upp stora kunskapsluckor och de kan liksom gå under radarn. Enskilda lärare upptäcker dem, men de rapporteras inte, de märks inte i betyg. Och sen så liksom, 3 år senare eller 5 år senare så dyker upp elever som har avgrundshål i sina mattekunskaper. Dessutom är vi skyldiga att följa ämnesplanen. Vi kan liksom inte strunta det här och säga vi jobbar på något annat vis. För vi är lärare, anställda, tjänstemän och då ska vi följa de regler som finns. Det är problemet. Hur kan vi lösa det? Så här säger Skolverket i alla fall. Och tittar man noga på vad de säger så är det inte bara det att de inte vill svara utan de säger att de lämnar till oss lärare att tolka vad det här, hur vi ska göra. Och det är ganska intressant. För där kommer klossmetoden in. Och här tar vi en kort paus. För jag ska dricka lite te och du ska andas och kanske vila öronen. Där, nu börjar presentationen om klossmetoden. Resten är mitt sätt att elda upp mig för att känna att klossmetoden faktiskt är någonting meningsfullt. Så. Vi kan konstatera att vi måste konkretisera kursplanerna. Det som finns i dem är inte tillräckligt tydligt för att användas rakt av. Och det liksom stödjer oss inte i det arbete vi behöver. Om vi konkretiserar kursplanen tillsammans så kan vi göra det på ett tydligare och bättre sätt. Vi ökar likvärdigheten, vi ökar samstämmigheten mellan lärare. Vi får stabilare verktyg att jobba med och liksom alla blir egentligen gladare. När vi jobbar för att konkretisera kursplanerna så kan vi fråga oss vad är vi vill åstadkomma egentligen. Vi vill ha någonting som ger oss stöd i planering, att planera och genomföra undervisning. Vi vill ha stöd i kunskapsbedömning, det vi kommer fram till ska hjälpa oss att göra kunskapsbedömning, inte göra den svårare. Och den kunskapsbedömningen kommer sedan att användas för betygssättning också, så vi vill ha stöd för det med. Och vi vill ha stöd i att beskriva, liksom prata om elevers kunskapsläge. Har vi de sakerna, då har vi någonting som fungerar ganska bra. En viktig poäng också är att klossmetoden blir inte klar. Det pågår arbete hela tiden för att förbättra klossmetoden. Den ändrades tidigare den här veckan och den kommer nog
fortsätta att ändras lång tid framöver. När vi hittar saker som ska bli bättre så försöker vi göra dem bättre också. Så. På menyn för den här presentationen finns tre punkter. Först, hur centralt innehåll beskrivs enligt Kloss-metoden. Sen, hur kunskapskrav beskrivs enligt Kloss-metoden. Och till sist ett par metoder för att bedöma elevers kunskaper baserat på Kloss-metoden. Och man får, det är svårt för dig kanske som lyssnar på videon, men du kan kommentera och skriva frågor när som helst. Om du är på presentationen på BNetten så skriv om du har frågor, för att det är tänkt att vi ska ha tid för diskussionen också. Så, Kloss-metoden och centralt innehåll. Kursplanerna har ju redan centralt innehåll. Men Kloss-metoden tar det här centrala innehållet och analyserar det och dissekerar det och delar upp det i små, små delar. Och många små delar. De delarna är begrepp och procedurer. Så man tar, eller vi har tagit, och man kan ta en kursplan och gå igenom det centrala innehållet och plocka fram massa små bitar som är begrepp och procedurer. De här använder vi för att beskriva kursinnehållet. Inte för att göra bedömningar mot alla de här delarna, bara så att du vet det. Begrepp är saker som man ska liksom kunna förstå och förklara. Och procedurer är saker man ska kunna göra. Ofta är det liksom metoder för beräkningar, men inte alltid. Sen tar man de här begreppen och procedurerna och så klassar man dem som grundläggande begrepp och procedurer eller påbyggnadsbegrepp och påbyggnadsprocedurer. Det här är ett ganska djärvt ställningstagande. Det här betyder att vissa saker sägs vara viktigare än andra enligt Kloss-metoden. Och det är inte konstigare än att vissa saker faktiskt är viktigare än andra i kurser. Jag tror att alla mattelärare jobbar efter, och då kan vi lika gärna säga det högt och berätta för varandra vad vi tycker är viktigt eller mindre viktigt. Vissa procedurer klassas dessutom som kritiska. Det är sådana som man verkligen, verkligen inte får missa som elev, för att då sitter man fast med annat. Och vissa saker som man vaskar fram ur innehållet kommer klassas som förkunskaper, för man upptäcker att det här ingår ju faktiskt i tidigare kurser, men jag vet att vi kommer behöva repetera det i, säg, matte 2C eller vad det kan vara frågan om. Okej. Då har vi fått massa små bitar uppdelade i någon form av viktighetsgrad. Till slut så tar vi och delar upp de här i delområden. Som är någon form av pedagogisk uppdelning. Saker som hör ihop. När vi vill undervisa om funktioner så ska de här grejerna vara med. När vi vill undervisa om geometri så är de här grejerna med. Och när vi undervisar om förändringar och potenser så ska de här grejerna vara med. Vi grupperar ihop innehållet på det viset för att göra det pedagogiskt sammanhållet. Och det här kan varje lärare göra och ändra om efter sin undervisning. Så man tänker att jag vill börja med algebra och jag vill att de här grejerna ska vara med. Då plockar man ihop de procedurerna och de begreppen till ett delområde som får heta algebra. Och så här kan det se ut. Det här är en konkretisering från matte 2b tror jag. Vi ska kolla närmare på den. Här är då ett delområde som heter logaritmer och exponentialekvationer. Och det står uppskrivet vilka punkter i det centrala innehållet från kursplanen som är konkretiserade här. Tre stycken rader eller 2,5 punkt från innehållet. Och så har det blivit då ett antal begrepp och procedurer. Längst till vänster så har vi en lista med förkunskaper. Det är sånt som ingår i tidigare kurser men som vi vet är värt att repetera. För det behövs förmodligen. Sen har vi två spalter med grundläggande begrepp och grundläggande procedurer. Det är sånt som man måste kunna som elev. Så finns det dessutom en procedur som är markerad som kritisk här. Den är fetstilad. Det betyder att det här måste man kunna. Och läraren kommer förmodligen testa det här en eller flera gånger för att vara säker på att alla elever kan det. Och sen finns det till slut då två kolumner med påbyggnadsbegrepp och påbyggnadsprocedurer som egentligen är relevanta för högre betyg än E. Så här, konkretisering av vad som ingår i kursen. Det här är ett delområde och det finns många delområden i den kursen. Totalt så ser det ut så här. Det är alltså ganska mycket det handlar om. Det kan vara ganska jobbigt att läsa igenom, jobbigt att överblicka, men fördelen är att man har små delar. Man kan se liksom varje liten sak om man skulle vilja det.
Och det finns några konkretiseringar för 6 av gymnasiets kurser. Är du intresserad så kan du gå till den här adressen som gäller för hela presentationen. Okej, det är det centrala innehållet. Så här jobbar Kloss-metoden med centralt innehåll och beskriver vad som ingår i kurser. Om vi tittar på kunskapskraven då. Det här som kommer nu handlar inte om matte 1A tyvärr. Alla mattekurser utom matte 1A har ungefär likadana kunskapskrav. Men 1A är inte längre konkretiserat så vi får jobba med det senare. Så, Kloss-metoden gör någonting ganska radikalt. Istället för att ta de 7 vanliga förmågorna som vi bedömer mattekunskaper i så hittar på 6 stycken delvis nya förmågor. Den vanliga uppdelningen ser ut så här. Om man liksom jämför mot kunskapskraven hur det är skrivet där. Så varje färg här är en egen förmåga. Det som används på nationella prov har den här uppdelningen. Kloss-metoden delar upp det på ett ganska radikalt annat sätt. Vi kan se här att en lila grej, jag tror att den lila eller blå, jag är lite färgblind, blå den, den dominerar. Och det är problemlösning. Det är en stor och viktig förmåga i Kloss-metoden. Och jag tänkte beskriva kort de här förmågorna. Jag tänker börja med problemlösning, för det är den absolut viktigaste. Problemlösning, den förmågan enligt Kloss-metoden omfattar att tolka och lösa problem och det omfattar till exempel att använda begrepp eller att utföra procedurer eller att modellera eller att resonera eller att utvärdera metoder och resultat. Allt det här är delar i problemlösning och Kloss-metoden säger att vi bedömer allt det här tillsammans när vi tittar på hur elever löser problem. Det är lite grann också att säga att det inte är riktigt meningsfullt att titta på bara de här sakerna för sig för att de är så sammankopplade. Det finns också ett viktigt ställningstagande i kunskapskraven för problemlösning, de konkretiserade kunskapskraven, och det är att en elev måste visa problemlösning på E-nivå för varje delområde i kursen för att bli godkänd. Har du ett delområde som heter algebra eller funktioner så måste Alice klara av problemlösning även i det området, annars blir den inte godkänd i kursen. Det är ett sätt att säkra att eleverna har relevanta kunskaper i alla delar av kursen. Alla förmågorna tillsammans heter det så här. Problemlösning, begrepp, standarduppgifter. Det namnet kan mycket väl komma att ändras och heta procedurer istället eller kritiska procedurer. Värdering av resonemang, kommunikation och relevans. De påminner ganska mycket om de så att säga vanliga förmågorna men har vissa skillnader. Jag tänker poängtera dem här eller peka ut dem. Begrepp handlar i Kloss-metoden om att beskriva och förklara begrepp. Det här är något som står i kunskapskraven men ofta sopas under mattan och istället pratar man om att använda begrepp för att lösa problem. Men här lyfts då begrepp fram som en egen förmåga för att liksom betona det här att man ska beskriva och förklara begrepp också. Standarduppgifter, det är den nyaste förmågan, kom till i veckan. Den handlar om kritiska procedurer och man ska liksom säkra att eleverna kan alla kritiska procedurer. Därför finns de med som en egen förmåga att titta på. Värdering av resonemang. Resonemangsförmågan är ganska lurig i styrdokumenten för den ser annorlunda ut i ämnets syfte och i kunskapskraven. Men i kunskapskraven så handlar resonemangsförmågan om att bedöma andras eller sitt eget resonemang. Alltså bedöma och värdera resonemang. Inte att föra resonemang för att lösa problem. Kommunikation handlar om att kommunicera tydligt och korrekt, liksom att använda mattespråk på ett korrekt sätt. Och relevans handlar om att beskriva mattens betydelse utanför skolan. Ganska likt det som är de vanliga förmågorna, man får säga så. Och så här ser kunskapskraven ut. I Kloss-metoden så har vi tagit de ordinarie kunskapskraven och omformulerat dem så att de ska bli lätta att använda för lärare och elever. Och allting som så skrivet i de här kunskapskraven kommer från de ordinarie kunskapskraven i styrdokumenten. Det finns kopplingar direkt till vad som står där. Så att de här är rätt väl underbyggda. Och vi ska kolla närmare bara på ett par saker i kunskapskraven här. Börja med problemlösning på E-nivå. Så står det här några punkter som beskriver vad problemlösning på E-nivå innebär. Det innebär att man hanterar problem som kräver resonemang i ett eller ett par steg. De liknar problem som man sett tidigare. De omfattar endast grundläggande begrepp och procedurer.
och sådär. Vi ska kolla speciellt på två saker. Det står uttryckligen här, varje delområde i kursen. Det kravet finns utskrivet i Kloss-metoden. Och det står också att på E-nivå så handlar det bara om grundläggande begrepp och procedurer. Det är de sakerna som ingår för att bygga upp problemen på E-nivå. Man behöver inte bekymra sig egentligen om, om påbyggnadsbegrepp och påbyggnadsprocedurer om man kämpar med kursen och bara siktar på ett E. Så där får eleverna ett stöd i att liksom, fokusera på de viktigaste sakerna först. Problemlösning på C-nivå liknar väldigt mycket det som står på E-nivå. Det är lite andra beskrivningar av vad som kännetecknar sådana problem. Men det är liksom en beskrivning av vad elever ska kunna göra. Kommunikation, samma sak. Här finns det beskrivning på E-, C- och A-nivå. Mycket kortare än det som är för problemlösning. Och poängen är att eller det här är skrivet så att både lärare och elever ska kunna förstå vad som menas här. Att man, när det handlar om kommunikationsförmåga på E-nivå så ska eleven kunna kommunicera på ett sätt som läraren kan följa. Och man ska inte göra allvarliga fel, formella fel hur man använder mattespråk. Och sen då kunskapskrav för standarduppgifter, här ska jag peka ut en sak. En av förmågorna, och den kommer förmodligen byta namn då. Här står det att eleven kan använda alla de kritiska procedurerna som isolerade standarduppgifter. Om man får en andra grads ekvation så ska man kunna lösa den om man läser matte 2 till exempel. Och det betyder inte att man ska, eller kan man i regel lösa den ska jag säga. Får man tre stycken eller fyra stycken sådana uppgifter så kanske man inte löser alla. Men det är inte så att man alltid missar att lösa andra grads funktioner, för då blir man inte godkänd. Och det här är en hjälp för lärare, men det är också en hjälp för elever. De vet vilka, eller de kan veta vilka procedurer som är kritiska och de kan se till att de lär sig det. För att de vet att de måste kunna det för att bli godkända. Det handlar inte om att de bara ska hantera några enkla procedurer. De kan veta närmare än så vad det är som gäller. Så, det är kunskapskraven. Man får jättegärna kolla närmare på dem. Det är på samma länk som jag nämnt tidigare några gånger. Korta.nu/klossmetoden. Ja, det här är en bra poäng. Man måste inte bedöma allt. Det här kan se ut att bli jättemycket. Framförallt när det handlar om begrepp. Att man liksom ska bedöma sig centrala eller grundläggande begrepp och sådana saker. Förståelse och grundläggande begrepp. Man, det går inte att bedöma alla de sakerna. Och man måste inte bedöma allt. Man ska bedöma så pass mycket att man har en rimlig bild av elevens kunskapsläge. Och kan sätta betyg på det. Eller för den delen utforma undervisningen förstås. Men i slutändan också sätta ett betyg. Så, man måste inte bedöma allt, så är det med liksom kunskapskraven i kursplanerna också. Där, lite sammanfattat. Det här är en hybrisvarning nu. Men Kloss-metoden vill jag hävda ger följande. En tydlig beskrivning av innehåll i kurser. Vad som ingår och delvis också vad som inte ingår. En modell för att använda det centrala innehållet när man planerar sin undervisning. Man kan liksom tänka att den här lektionen kommer jag arbeta med det här innehållet och det här delområdet är sammanhållet i min beskrivning av kursens innehåll och jag kan lägga upp en planering efter det. Vi har kunskapskrav som är begripliga både för lärare och elever. Inte så illa. Och vi har ett språk faktiskt då för att beskriva kursinnehåll, kunskapskrav och kunskapsläge för elever. Bäst av allt så har vi någonting som är baserat på öppna diskussioner och kontinuerligt förbättringsarbete. När vi upptäcker att saker inte fungerar bra så kan vi diskutera det och förhoppningsvis förbättra. Här, till slut så tänkte jag visa ett par exempel på hur man kan arbeta med kunskapsbedömning enligt Kloss-metoden. Två olika varianter. Det finns ingen variant inom Kloss-metoden som säger så här ska man jobba. Men vi ska kolla på två olika. Den första är en lite mer detaljerad variant. Det här är ett kalkylblad som beskriver kunskapsläget för en elev. Och här finns det då en liten matris för varje delområde. Här är ett delområde som heter korrelation, samband, funktioner och funktionsanpassning. Och här kan läraren, eller har läraren markerat vad som fungerar bra, vad eleven har visat för kunskaper.
Och här först ser vi saker på E-nivå eller så. Det är grundläggande begrepp och grundläggande procedurer. Och det fortsätter upp här på lite högre nivå. Och både läraren och eleven kan se vad det är eleven har visat och vad eleven kanske inte har visat än eller misslyckats att visa med, om det skulle vara så. Det här är ett ganska omfattande sätt att jobba med dokumentation av elevers kunskaper, men det är också ganska användbart för att både elever och lärare kan se hur eleven ligger till och vad man kan jobba med för att komma vidare. En kanske mer pragmatisk eller kortfattad variant ser ut så här. För varje elev så är det en relativt liten matris med en rad för varje delområde där läraren dels bedömer standarduppgifter, dels problemlösning. Och sen finns det en ännu mindre matris som handlar om övergripande förmågor som bedöms för kursen som helhet. Som kommunikation eller relevansförmågan eller så. Och här har läraren valt att inte bedöma begrepp, förmågan, värdering av resonemang eller relevansförmågan. För att de bedömningarna inte tillför tillräckligt mycket. Och då har man reducerat det här till ganska få mätpunkter. Det här är kompletterat förresten, den här bedömningen är kompletterat med en rikare beskrivning av vad kursen innehåller. Så förhoppningsvis kan eleverna veta då vad som krävs för att standarduppgifterna för andragradsfunktioner och ekvationer ska fungera. Vad det är som ingår där egentligen. Eller vad man kan förvänta sig att problemlösning på E-nivå omfattar med logaritmer och exponentialfunktioner. Så, det var det. Just det, Clausmetoden innehåller massa bra saker, men det finns några saker som saknas. Till exempel så saknas det kunskapskrav, konkretisering av kunskapskrav och innehåll för matte 1a. Och det hoppas vi kommer så småningom. Vi behöver någon som är väl bekant med centralt innehåll och kunskapskrav för matte 1a för att det ska funka. Och min favorit, en jättesvår fråga. Hur hanterar vi kunskaper som elever visar under kursens gång, kanske vid ett par tillfällen, men inte i slutet på kursen? Styrdokumenten är inte jättetydliga där. De säger att vi ska arbeta, bedöma kunskap kontinuerligt under kursen. Vi ska ha en positiv kunskapssyn. Och sen så ska vi sätta betyg på de kunskaper som eleven har i slutet på kursen. Och hur man får ihop det där är inte helt uppenbart. Det är svårt att veta när elever har tappat bort kunskaper och när de bara inte visar dem. Vill du vara med och diskutera det så får du jättegärna komma till korta.nu/klossgruppen. Och med det tänker jag säga att den här presentationen är klar. Jag hoppas att det finns frågor och kommentarer. Tack och hej!